Samlingen, känner du att du kommer in i det? Ja, såklart. Man känner sig mer hemma, om man säger så. Även om jag kände igen nästan hela gruppen förra gången, så var det ett tag sedan jag såg dem. Så nej, det är kul att vara här. Hur känner du att stämningen är inför det som börjar bli liksom avgörande tid i EM-kvalet? Nej, stämningen är bra. Träningen har varit bra, bra fokus. Alla är taggade och ser fram emot matchen nu mot Malta. Se till där att vi får 3 poäng och sen kan vi blicka framåt. Om du ser Malta-matchen, vad blev viktigt mot en motståndare som kommer backa hem? Nej, det gäller att vi styr och ställer. Det gäller att vi visar direkt att vi är det bättre laget och det är vi som ska vinna. Vi ska gå dit och ta 3 poäng, det finns inget annat. Om du ser på dina möjligheter, du satt ju på bänken ena matchen och läktaren andra matchen. Hur ser du i denna samlingen? Nej, alltså mina förhoppningar är väl såklart att få spela. Jag vill verkligen få spela och visa vad jag kan göra. Så nej, men jag ser fram emot matchen och hoppas på speltid. Om du säger att din form i Hammarby, hur tycker du den har varit? Nej, min form i Hammarby har varit bra under hela säsongen. Jag tycker jag gjort det bra under hela säsongen. Så det är bara att jag har fått en bonus när jag kommer med landslaget och en plus på kanten liksom. Sen är det bara att ta vara på chansen som kommer också. Kan man surfa på det, att det går bra i klubblaget? Tar man med sig ett självförtroende in? Ja, verkligen, absolut. Om det går bra i klubblaget så ska det också gå bra i landslaget. Det gör inte mig en sämre spelare för att jag är här liksom. Det gör mig till och med bara en bättre spelare. Självförtroende växer ännu mer. När man är med på träningen, hur känner du att du hänger med? Nej, jag hänger med jättebra. Tempot såklart lite snabbare där i landslaget än var i klubblaget. Men samtidigt så hänger jag på. Jag har varit i utomlands och spelat utomlands och sett på den nivån också. Så det här är inget nytt för mig liksom, att spela med de här spelarna. Det är fantastiskt bra spelare, men jag hänger på. Om man ser till att det bara 3 dagar senare, eller egentligen nästan bara 2 dagar senare, väntar Spanien. Det är liksom från lågt ner i gruppen till högt. Nej, men vi måste fokusera på Malta-matchen. Det går inte att fokusera mot Spanien. Vi måste verkligen åka ner till Malta och göra det bästa vi kan göra där nere och ta 3 poäng. Och sen kan vi blicka framåt. Men just nu full fokus på Malta-matchen. Du har säkert inte missat att du har varit med i Zlatan Ibrahimovics uttalande. Hur ser du på det? Skulle du varit med tidigare? Om jag skulle varit med tidigare, det kan jag inte säga. Jag är här just nu och det är som liksom... Ja, jag är här just nu, sen kan jag inte säga om jag skulle varit med tidigare eller inte. Hur upplever du det han säger? Nej, jag tycker det är kul att nyheterna har kommit att jag är bäst i allsvenskan hela vägen till USA. Så det är väl roligt. Men om du ser på liksom det som kom om Janne och så, hur ser du på det? Det är inte mitt område att diskutera om. Varför inte? Nej, jag tycker att jag har inget där att göra. Jag har inget att säga det om angående det. Jättebra. Stort tack. Tack så mycket.